Vi har gjort ett forskningsprojekt som handlar om kulturnärvaro som har bäring på jämlika livsvillkor. Och det har vi gjort tillsammans med Stockholms stad. Vi befinner oss just nu i Gubbängen och här har vi ett väldigt fint exempel på en kulturinstitution som ligger mitt på torget in till tunnelbanestationen. Och de är viktiga, men det handlar inte bara om dem som, utan också om möjligheten för människor att utöva och få till sig kultur i sin vardag, som den plats vi står på nu som är ett utrymme där saker kan hända och där det kan inspireras av både biblioteket och de skulpturer och saker som står här. Så projektet syftar till att vi mer medvetet kan jobba med arkitektur och stadsbyggnad för att främja kulturnärvaro och också nå mer jämlika livsvillkor.